Hej. You're beautiful. Hej. No, oh, he loves you. Oh. Oops. Jag hörde förstås att valpar får göra vad de vill. De är 6 månader gamla. Man har ögonkontakt, man spänner ögonen i varandra när det inte funkar. Eller när det inte är bra. Fungerar inte det i värsta fall så gör jag som vargarna. Jag tar dem över näsan så här. De byter varandra över näsan. Och det jag kan göra är att ta dem över näsan. Och klämmer till lite grann, för det är så de gör på varandra, och det är ett tillstånd. Och då är det också viktigt att jag tänker mig att de får chans att säga förlåt, för att annars blir det lite skit. They love you. Om jag säger till dem så får inte den bli skräcka för mig, och då kanske han eller hon tror att jag går och tjurar här. Och då kan det bli lite fattig stämning. De är faktiskt väldigt, väldigt känsliga. It's funny. I love them. Yeah. They love you too. Yeah. It's not normal. This they just love you. It doesn't happen every day, Aiden. It's very special. Det var lite skojigt för gruppen ni hade igår. Så var det nämligen så att de hade fått hit den hårfjärna.